Hello guys, välkomna till en ny vlogg. Det är måndag idag, jag har precis fått hem en massa grejer inför Ramadan. Så jag tänkte filma lite grann hur det ser ut, lite det här behind the scenes innan allting kommer upp sen så småningom på nätet. Och då tänkte jag filma lite grann under hela veckans gång och så kommer det här bli en Ramadan-prep-video. Tanken är också att det kommer komma upp en Ramadan-kalender i den här vevan, men vi får se. Jag tänkte jag ska visa er nu hur det ser ut i min lilla Ramadan-prep-verkstad. Ja, men du ser. Vad gör ni, barnen? Ja, du tappar pappret. Ja, ni kan bara börja måla. Vad gör du, Celine, för någonting med dina bröder? Jag försöker vakta han. Men det är lite Ramadan-pysselverks det här. Det målas och det dekoreras. De här kommer från butik Celina. Jag har haft sådana förra året, men i år har jag kompletterat fler. Och vi ska läsa den här. Det brukar vi läsa på Ramadan. Och den här, alltså jag måste bara visa hur den ser ut inne. Och innan jag gör det, I'm just gonna show you this. Look at here. Struntar i att det ser plottrigt ut. Jag vill ha att det ska synas. Det är Ramadan. Och i år körde jag liksom, när man kommer hem till oss så kommer man och möts av detta. Nej men alltså hur fint. Och här är de där lanternen jag visade er innan. Alltså hur fint. Båda de här kom från butik Celina. Och jag bara kände så här att i år ville jag, vi brukar ju och kommer i år också centrera liksom hela Ramadan-dekorationen kring vardagsrummet. Men jag ville verkligen att direkt när man kommer in så skulle man få den här Ramadan-vibe-känslan redan i hallen. Ja! Så att jag kommer försöka, jag vill bara säga, det här att himlen och den här solljusen är så tuff för oss föräldrar. För det innebär att våra barn aldrig sover. Så klockan är liksom just nu 19. Och det är typ tiden som barnen ligger däckade, men de vägrar sova för att det är så ljust. Precisionen här, Celine, wow. Ska det bli någon annan färg inuti? Här borta, på den sidan, här ser det. Här borta kommer det bara vara guld. Kul, duktig. Går för dig, Adam, vilken färg väljer du? Det är lite också allting, silver, svart. Nej men gud, värsta fjuden här. Jättefint, Adomi. Ja, det är okej, vi kan torka där. Snart är det dags att sova, hörni. Nej men, ja, och den här kommer från butik Celina. Och de är ju de här som jag sa att det är tre packen. Och jag tänkte så här. Nej men alltså, så. Ta en helt vanlig sån här ljusslinga. Gömmer den här bak. Och så knycklar ihop den här. Och lägger den precis här bakom. Och det kommer bli så här supersnyggt. Och sånt här kan man ju göra. Så lite DIY. Nej men alltså hur fint. Jag ska visa er. Vänta, jag kommer, barnen. Nej men alltså förstår ni. Mamma, jag tog fram en skåda. Nej men det här blir ju så snyggt. Eller hur? Så ja. Hörrni. Jag fortsätter den här vloggen typ imorgon när jag går till Dollar Store och ska fixa den här Ramadan-kalendern. Vi ses då. Assalamu guys och välkomna tillbaka. Häromdagen så filmade jag när jag höll på och dekorerade mitt hem, va? Och nu, vänta, ser ni mig bra? Ser ni mig bra? Det är frågan. Om jag backar lite. Det är ju lite galet när man sitter och filmar och det går förbi en massa människor och tänker, vem är den här tokiga personen i bilen? Vad gör hon? Men jag sitter bara och filmar till YouTube i alla fall. Så häromdagen visade jag hur det såg ut när vi dekorerade lite grann från massa grejer som vi har fått hem från butik Celina. Och nu så ska jag hoppa till den här DIY-kalendern. Och jag är i allas vårat älskade Dollar Store. Den som ligger i Fittja. Jag ska in här. Finns inte det jag vill ha här så kommer jag åka till den i Kungens Kurva. Men vi börjar här. Och sen så behöver jag också ta en sväng till TGR. Och jag tänkte jag ska försöka filma så gott det går. Nej men hej på er. Hej, chillerulle, hej. Alltså, ni anar inte hur glad jag är. Jag är nog mer taggad än någon över Ramadan. Inshallah, ja Rabbi, vi får uppleva den. Alltså det är ju en vecka kvar. Men samtidigt, man är, you know, anything can happen in a week. So, inshallah, we will hope to live in this pandemic. Och ha en trevlig Ramadan. Nej, nej, men nu blev det bittert. Jag är så excited. Jag är så excited. Men häng med nu. Nu ska det
hoppas. Jamen, jamen, hallå. Min plan är så här. Jag står ju här bakom all schampo. Det var det enda stället som var tomt. Nej, men min plan är så här. Det ska ju inte vara 30 gånger 3 presenter, utan olika luckor kommer innehålla, vissa grejer kommer innehålla så här presenter till alla barnen, andra luckor kommer innehålla liksom specifika presenter till ett barn, men alla luckor kommer ha någon form av uppmaning, tänkte jag. Och då tänkte jag använda ett annat ramadanpussel där det finns redan uppmaningar, så att jag kommer stoppa in dem i varje paket. Och sen så, hela tanken är ju också att barnen ska liksom få varsin dag som är assigned. Nu måste tappa det bort den där, måste jag ta upp den. Så. Får inte göra så. Och mina barn, de är såna ungar som typ gillar allt. Alltså jag skulle kunna lägga en tandborste med typ deras favoritserie, de skulle bli glada. Så jag tänkte att jag ska lägga lite sånt. Typ sånt som de tycker om. Och någonting härifrån till Celine. Alltså oh my god, min dotter när hon kommer hit, hon kan inte sitta still. Hon nästan klättrar upp för att se på saker. Måste jag kolla någonting som hon faktiskt skulle vilja ha. Hon älskar ju så här keychains. Och som hon vill hänga på sina väskor, alla möjliga grejer. Oh, men gud, kolla. Den här är som en cupcake. I die. Pannband är också populärt för Celine. Det är så himla mycket lättare att köpa grejer till Celine. Hon gillar allt. Jag tar nog till alla tre. Jag tar en sån till Adam. Så ska jag hänga den på en väska. Han kan få en väska i present. Han har tjatat om en. Och en sån här till Mosa. Så det är 3 nyckelringar. Och sen hittade jag den här. Så snygg. Celine älskar ju armband. Så nu får vi vidare och letar. Och tillsammans med armbandet kan hon få en sån här också. Så kolla. 2 spännen, 1 halsband. Och en sån. Men alltså jag gick tillbaka till tandkrämsplatsen. För mina barn älskar sånt här. Jag hittade en sån här toothbrush holder. Som man klickar fast. Liksom i kaklet. Och så håller den upp tandborsten. Jag hittade bara 3 stycken. De kostar 10 kronor styck. Så jag köper alla 3. Så ja. Ja, men du ser. Nej, men alltså när man hittar sånt här. Alltså grejen är, det handlar ju bara om att fylla i de här 30 luckorna med så här random krimskram som ändå barnen kommer uppskatta och liksom behöver. Det skulle lika gärna kunna vara nya tandborstar till och med. Eller något roligt, någon rolig så här tandkräm tillsammans med en tandborste. Nej, men alltså det är ju Avengers tandborstar, Bamse. Mina barn har Minions och de har ju också eltandborstar, men just nu verkar de ha lagt av. Och sen en sån och en sån till exempel. När det är 2 för 30. Förstår ni? Lägger man ihop dem. Jättekul att få. Alltså, eller man kan ju göra det kul i och med att man slår in det och gör det till en kul grej. Nu fortsätter vi då. Då lämnar vi det här stället och går vidare till leksakerna. Här har vi det. Coloring books för 10 kronor. Hur bra som helst. Det här var ju till och med siffror. Kan man lägga i pennor också. Kolla här. Små canvas. Är det så de heter? Är det målarduk? Och det är 3 stycken för 20. Och jag tänker att hur kul är det inte att få 3 sådana plus alltså pensel och vattenfärger och måla en ramadankväll. Och så liksom kan man datera dem för att så här, datum liksom ramadan 2021 minne hänga upp någonstans. Men gud, det här måste jag ju ha. Det här blir bra. Så jag tar 3 sådana. Och sen så måste jag ju välja. Jag tänker att vattenfärger, det är bra. Vi har såna här hemma som jag behöver inte köpa, men ta sån. Och sen så behöver jag penslar. De här ser inte ut att vara jättebra, men kanske duger. Duger. Så finns det såna penslar också. 20 kronor.
Ja, men jag tar en sån då. Kolla här vad jag har hittat. Det här kommer få bli paket till pojkarna. Grön, Adams favoritfärg. Och röd, Moses favoritfärg. Och såklart såpbubblor. 2 för 10. Då tar vi några chows. 4 stycken. Det här är typ en squishy. Elsa-version. Den tar vi. Röd hopprep. Det vet jag att Celine vill ha. 20 spänn. Jag tänker att jag ska ta en som är så här rosa och grön. Så kan den vara lite till alla. Så där får de öppna ihop. Ser ni det halalstämp? Ja! Och den här, mina vänner, kostar 3 för 10 i olika smaker. Så vi tänkte att på fredagar och lördagar, då ska det vara godis i luckorna. Och då har jag också köpt de här. Alltså jag dör. Ja, men ni ser, det blir fullt här. Så jag tänker så att jag handlar färdigt. Och sen ska jag köpa presentpapper sådär. Och sen så ses vi när jag kommer hem. Jag hann ta av mig sjalen innan jag filmade det här segmentet. Så ni får se påsen. Det är en hel sån påse. Fylld med en massa grejer som ska in i kalendern. Jag köpte sån. Jag vet inte än om det ska bara vara i den färgen. Eller om jag ska kombinera. Så köpte jag en skaft. Egentligen till någon mopp eller liknande. Ska be maken köra den i 2. Och sen så ska jag hänga upp lite grejer. Ja, men ni får se helt enkelt. Så här kan ni se, hörni, hörni, hörni. Allting som låg i påsen. Det här ska packas in i enskilda paket. Och vissa kommer vara paket liksom som är ett och samma fast till alla 3 barn. Och godis kommer självklart vara fredagar och lördagarnas luckor. Oj, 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 hörni. Och jag tänker att ni får se hur det här ser ut när det är ihoppackat. Jag ska nu livea. Jag har fortfarande ingen sjal, så ni kan fortfarande inte se mig. Men ni ser mig snart. Okej, hörni. Hej! Salam alaikum, shirilulu och aslama. Det är nu söndag. Igår lördag handlade jag allt det här. Som vi snart ska få ta del av från Dollar Store. Men så liveade jag om det. Och sen så spardes inte min live. Den var ju för övrigt på engelska. Och sen så blev jag förvirrad över hur jag skulle göra med YouTube. Så jag lät bli och slå in någonting. Och tänkte att jag kör hela spektaklet här på YouTube igen. Och så får alla titta helt enkelt. Och ja, till de som inte förstår svenska kan väl bara visualize everything. Så, här har jag mitt te. Som jag dricker med mitt sugrör. Likt alla andra drycker. Jag kommer inte köpa... Tänkte jag då när jag planerade det här. Att jag kommer inte köpa 30 gånger 3. Så att varje dag blir presenter till alla barnen. Utan det kommer vara liksom varannan unge som får en present. Men alla kommer få en ramadankalenderbok som de kommer måla i. Jag kommer visa den. Under alla dagar som luckorna öppnas. Och det ska liksom finnas en återberättelse eller en uppmaning eller en lesson då, då. Och sen vissa luckor kommer vara att det är presenter till alla 3 barn samtidigt. Och som sagt, andra luckor kommer det vara en liten present till Celine eller en liten present till Mosa eller Adam. Okej? Okay? För jag tänker att det är inte the things that matter. Det är inte liksom sakerna, presenterna i sig som är viktiga här, utan själva traditionen, skapandet av att lära sig om islam och samtidigt ha kul och förknippa det med något roligt som typ leksaker, kreativitet och sådär. Men många tankar i huvudet nu. Jag kör så här. Jag slår in allting och sen så återkommer jag till er och pratar med er när jag är klar med liksom det här. Klockan är jättemycket. Och jag är ännu inte klar. Och makarna var tvungen att hjälpa. Så jag fortsätter imorgon. Hörni, hörni, hörni. Snart är vi helt klara med all Ramadan prep in this house. Men, the moment that you've all been waiting for. Nu ska jag visa er vår Ramadan-kalender. Men innan det tänkte jag visa er en sån här overview på hur det ser ut nu här inne.
Den där belysningen, det är egentligen från våran trädgård. Och den går att liksom ställa in så att den flickrar i olika så här, takt, i olika nyanser. Den går att göra i en färg, eller de här olika färgerna. Och jag tyckte så här, det här får mig känna så här Egypten, Ramadan-vibes, eller hur Ash? Ja. Här håller vi på med det absolut sista inför Ramadan-kalendern. Vi bestämde oss att vi skulle köra. Och nu fick ni se lite snipig där. Bestämde oss till slut att det skulle vara presenter. Ja, jag börjar bli lite krasslig här som ni hör. Jag håller på att tappa rösten. Så jag ska nog vara hemma imorgon och kurera mig och se hur det går. Men jag tänkte få upp den vloggen inshallah. Imorgon tisdag då ska den här komma upp. Och då får ni se. Är ni beredda? Det är arkitekten Rihab Garci. Det är byggingenjören Serda Joshkun. In collaboration together with the nation har de gjort det här. Är ni redo? Alltså wow. Alltså wow. Wow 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 wow. Så fint. Nu är den lite sned lite grann. Det ska komma in lite fler presenter som gör så att den blir rak. Och de kommer vara de sista presenterna som öppnas. Jag saknar siffror. Och jag håller på och lägger såna här stickers. Där det står Ramadan Mubarak med rosé på alla. Och tanken är att, vart är klistermärkena? Jag har köpt både vita med rosé, guld och svarta. Jag ångrar nästan att jag inte köpte fler svarta. Men jag tänkte jag ska köra dem varannan, utspritt. Och sen så ska jag antingen hitta, jag ska hitta svarta siffror. Eller hur det är, svart blir snyggt. Och hur smart var det inte att ha den här countern. Den är från Partyland från något år sedan. Jag tror att jag köpte den 2019, jag kommer inte ihåg. Och det är ju så här, hela kalendern är ju en countdown till Eid. Så det är klart att det ska vara en Ramadan countdown där. Så days until Eid, vi skriver in nytt för varje dag som någon öppnar. Och vi bestämde att det fick bli presenter. Nu är det inte riktigt 30 där utan lite strax till 20 någonting. Imorgon ska jag köpa klart det sista. Det ska bli mer godis för att det hade vi för lite av. Bland annat kinderägg och något så här godisleksaker eller vad det är Celine önskade sig. Och sen la jag den här. Ja men hur snyggt, hur snyggt. Och det här är alltså kvasten då. Sopkvast. Serdar sågade den till en meter va? Så den är en meter, den hänger i tråd och i mitten har vi lagt den där då. Hur bra? Skriv i kommentarsfältet vad ni önskar att se under Ramadan. Det är typ det mest efterfrågade vloggarna någonsin. Jag har redan fått så många DMs om jag ska köra en Ramavlogg i år eller inte. Och självklart, inshallah med Allahs vilja, så kommer det komma upp varannan eller var tredje dag en Ramadan-vlogg. Tack för att ni kollar på kanalen. Like den här videon om ni gillar den. Kommentera nedan vad jag ska göra för upplägg under Ramadan som sagt. Och ha det så bra och inshallah ses vi snart igen.